Åh, vilka fin macka du äter, Roger. Hej, välkomna till mig. Hej, välkomna till mig, Kim Power. Idag har jag Kim Power med mig. Hello. Därför låter det lite annorlunda med micken, för vi kör en mic som riktad åt båda hållen, som vi ser. Eller så vi ser båda två, gör vi helt enkelt. Ja, jo, just bro. Precis. Nu ska jag gå ut i det där läget. Så, det här är då Roger Wilde och hans syster Olivia Wilde. Ja. De bor i ett hus och har Sture på väggen här. Hans stjärt, ja, och tomten. Jag har samlat lite mer grejer utanför här. Jaha, okej. Jag har tre statyer som de har fått i såna här grejer. Ja. Och sen har de hämtat grodor, och här hittar jag någon grej under stenen. Och någon så här, löjligt små T-rex-armar har vi här också. Okej, så vad är meningen med det här? Är det bara för att det är fint? Eller? Ja, jag kanske gör ett eget rum till det sen. Titta vad brunt det var här, jämfört med det här. Mm. Det är för att de inte tar hand om sin trädgård, nej, jag vet inte. De tar... Ja, fast man kan spraya om det. Ja, precis. Alltså, precis. Här står någon som vi känner igen. Titta, där är jag. Ja, här är en kille som vi känner igen. Sture har ju lite tid att... vad säger jag, Sture? Roger har lite tid att fördriva nu på kvällen. Innan han börjar jobba. Ja. Vadå, han jobbar väl inte ikväll? Nej, han jobbar klockan 8 början. Ja, du menar innan man ska gå och lägga sig och kissa och så. Ja, så vi kan fjanta. Nu kommer Olivia här också, hon ska alltid vara med. Jesus. Du tar aldrig hand om Olivia, eller hur? Hon kan alltid göra som hon vill. Ja, hon får plocka upp grejer så här och... Ja, det vet jag, det har du sagt. Ja. Nej, men jag tänker bara liksom, när du spelar in det här, spelar med Sture eller Roger, eller kanske mest Roger bara. Och sen så hör jag när du säger Sture om Roger, och sitter jag varje gång bara, Roger. Jag säger, för jag är så van att prata om Sture till dem. Jag har gjort över 30 avsnitt med Sture, och då blir det sådana. Jag startar en, ja, jag vet, men det är ju fyra eller två. Men vad fan, såg ni, alltså Olivia Wilde sprang ner i vattnet. Det missade jag, men... Åh, herre, du kommer få se det i filmen sen. Så, här kan vi gräva för skatt, ska vi se vad vi hittar här då. En liten låda kanske med en gubbi. Ja, kanske. Ja, du hade en sån här karta kvar. Ja, det brukar vara där, nu grävde vi på en kapsel. Då öppnar vi den, så tittar vi här. Vad är här då? Har du en drink i där? Ja, just det, den köpte jag. Den tar bort alla negativa humöreffekter. Jag tänkte ifall han blir riktigt sur eller vad det nu som kan hända. Då ska vi öppna den, det höll vi på med det, ja. Och då fick vi en gubbe till, en Elmira Clamp. Och det har jag nog, jag har plats här. Vad är det för, hur rare är den gröna gubben där? Vet inte. Den är... över den. Ja, står det. Vanlig. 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 Och sen... Ovanlig. Ja, det ser man. Ja, för den här har jag fått två gånger. Jag har typ aldrig fått någon ovanlig så här liksom. Och det spelar ingen roll för mig. Jag tycker de är helt värdelösa. Ja, de är värdelösa. Ja. Man får ingenting för det för man ska sälja heller. Nej. Men vad är det jag... Är det så ett stenar jag fått här eller? Nej, det där har jag fått från sjukhuset. Du har tagit prover och så. Ja, det där det. Mm. Ja, just det, när man tränar på analysen och så. Ja. Precis. Då kan jag sälja. Ja, det kan jag göra. Och sen kan du ju träna. Ja, tydligen. Ja, det är glas. Men du kan ju träna på de där analyserna sen. Ja, okej. Okay. Ja, det ser man. Jag tycker att han ska kissa och sen kan han gå och lägga sig. Du, det är helt rätt. Inte för att han är så trött, men då blir det jobb sen. Ja, för klockan är ändå ganska mycket. Jag köpte varsin säng till dem här. De är väldigt mörkt, märkte jag nu. För Roger har väl en tjej, va? Roger har raggat väldigt mycket på Camilla Nyberg, som nyligen har blivit förlovad med Sture. Jaha, men det var ju det jag frågade innan vi startade avsnittet. Har de avslutat sin relation? Ja, det är det jag inte vet, jag kan titta. Har han någonting här? Angela? Kimmy? Just han fick ju barn, ja. Ja, just det! Ja, det är det jag glömde. Ja, de håller ju på här, de bor ju rätt över gatan. Och så har vi Katrina på jobbet också, tror jag. Nej, de är inte alls på jobbet. Nej. Det ser ut som att hon jobbar med en sjukhus. Jaha. De är turturduvor och de här är flickvän. Han drar sig bara till rödhåriga, ser jag. Ja, det gjorde han. Mm-hmm. Ja, men då får han väl gå och lägga sig här då. Då får hon också göra det, så då går det snabbare. Fast det viktiga är att man ska spraya monster under sängen, för det kan ju finnas monster. Ja, det kan det. Alltså, jag har aldrig sett den själv, men min kompis, eller vår kompis Lena, hon pratar om att det kommer så här tentakler och någonting. Jag vet inte. Det här, nu måste hon fixa det här. Alltså, du är så himla ond. Nej, men hon, det är hon som fixar det här hemmet. Men gör det då? Ja, och hon måste ta den här och städa undan. Men så. Alltså... Nej, men hon är liksom... Hon är hemhjälp. Elak är du. Men ta att hon ska gå och lägga sig sen, då går det fortare. Ja, det är klart. Nu finns det inga monster här. Ut! Nej. Ut sen! Ut monster! Men det kan finnas monster under hennes säng, tycker jag. Nej, men nej! Det ska vara monster under henne, säger jag. Ja, jag hoppas det. Fast det kommer nog bara för barnen, tror jag. Men ja, så kan det vara. Men jag funderar på om det är, ifall det är mörkt i rummet och så kommer det en tentakel, liksom. Jag hoppas. Nej, men jag har aldrig haft den turen. Nej.
Laga, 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 lag. Laga, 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 lagerblad. Fiska disk. Sova, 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 sova. Så, nu kommer det ta några minuter här innan vi går till jobbet. Nummer 1. Och då kan jag förklara att jag tänkte att visa här hur Sture jobbar. Mm. Han jobbar på sjukhuset. Jo. Och jag har blivit expert på att gå upp i level på sjukhuset. Jag vet exakt vad man ska göra överallt. Mm. Så den... Oh, vad händer nu då? Den jag väntar på är att han ska bli doktor. För han är ju sån där sköterska, vad heter det? Om du går in på... Han är lite personal. Ja, så om du får guld varje gång du spelar med honom på jobbet, då blir det ju bättre och bättre idag, det är ju självklart. Okej. Okay. Men om du går in på Roger... Roger Wild! Och sen går in på väskan. Mm. Och så kan du hålla för... Där. Där? Det står ju med... Medicinsk tekniker blir han sen, ja. Ja, det står och... medicinsk assistent, typ stod det nu. Ah, okay. Ja, okej. Precis. Assistenten, ja. Mm. Är det den här mötan man går på? Ja, så då vet du hur bra du gör ifrån dig. Behandla 3 patienter, det har jag gjort. Mm, så helst innan han går till jobbet ska han vara fokuserad. Ja, ja, det där är. Okej, okay. Hur får jag fokusera då, du som kan det här? Ja, du, alltså schackbord. Alltså logikgrejer. Ja, när han sitter vid datorn kan han bli fokuserad beroende på vad han gör där. Ja, ja, ja. Men de har bara en tv, va? Ja, precis. Man kanske kan kolla på något smart på tvn. Inte vad jag vet. Men det är skitsamma. Alltså, ja. Det är bara rekommenderat humör. Men han blir ju oftast fokuserad när han är på jobbet sen. Ja, jag tänkte spänning kanske har blivit så här. Nej. Inte vad jag vet. Nej. Men han borde ju äta och duscha. Han borde faktiskt äta och duscha, exakt. Vi tar en dusch och sen tar vi öppna. Och så tar vi den här, jättegoda. Är det jobbigt när vet du, den petiga Kim är här? Nej då. När jag ska kolla på allt. Nu gick hon dusch istället. Men fan. Vad fan är det? Så, och sen får du ta att han kryssar tvn. Ja just det, han sitter inte på tvn. Nu börjar han om en timme så måste han skynda sig. Han får fan äta på jobbet tror jag. Nej, då förlorar du tid. Kryssa duschen då. Ja. Det, nu är det taktiskt här ute. Ät, fort, fort! Följ med. Okej, nu ska vi visa. Nu är det bästa jobbet här. Visa mig, är du snäll. Ja, nu ska jag visa dig, för du vet ju det här. Du har gjort det miljarders gånger också. Jag brukar sitta väldigt mycket och jobba med Peter Sättman. Nej, vad fan? Jag skulle säga Sture igen, så blir det Peter Sättman. Roger heter han. Jag brukar sitta väldigt mycket off-cam och jobba med hans jobb här. Så att jag kan liksom levela upp honom, för det händer ingenting på jobbet annars. Man Nej. Jobbar samma sak hela tiden. Oh. Det kanske är roligare att vara typ så här vetenskapsman eller något. Eller? Jag tycker det. Ja. För att jag, Kim i min Sims, Sims-serie, hon är ju doktor. Och jag tycker inte att det är så mycket annorlunda. Man gör inte så mycket speciellt som doktor, tycker jag. Alltså jag har inte kommit så långt. Nej, okej. Okay. Så jag tycker det är roligast att spela som forskare. För att då till slut så man bygger ju raket och ja. Just man det, massa precis. Så här konstiga prylar som man kan ja, sappa simmar med. Och så jävlas och såna grejer. Städa? Nej, fy fan. Nu sitter jag och pausar till den här för att jag vill ju hinna med alla grejerna här uppe. Så jag har lärt mig nu, de här som har rött här, de kan man ge medicin så de försvinner härifrån. Duktigt. Och de blåa kan man göra här, typ ta tempen och sådär. Ja. Hoppa pöl, det är ju tråkigaste. Så nu ska vi analysera patientprov, vi ska analysera Stina fisksås. Men här då, det här bara är barnsjukhus. Är det bara dem? Alla fisksås idag? Olivia Spencer, Kim Lewis. Nej, hon var med i Sims, ja. Jim Bergen, Jenny Bergman, Jim Berg. Jag kan inte prata idag. Och sen ska vi moppa upp pöl. Det brukar finnas här nere. Här finns den pöl. Precis. Han är fokuserad nu så det var bra gjort. Ja, nice. Och sen ska vi då ta tempen. Så då tar vi undersök och ta tempen. Så. Då har vi då hela listan klar. Så nu är det bara att han gör det. Och sen kommer det in nya här som man kan ta in till sängarna. Ibland kommer det bädda här så jag sparar den här sängen. Det ser ut som Paxol. Vad är det då? Fisksål. Det är Paxol fisksål. Det är Paxol, vad fan? Du. Oj, han fanns så. Fler pölar, då får du kryssa pöl. Ja, just det, precis. Och sen ska han ta hand om patient står där. Så. Mm. Och sen ska vi småprata lite. Då kan vi ta den här rolig presentation. Mm. Och så tar vi alltså, det räcker. Ja, det kanske räcker. Småpratar han då. Ja, han kommer nog göra det eftersom. Ah, nice. Och så ska vi topsa här också. Gjorde jag det nyss. Oj. Förlåt mig. Topsa och träna på analys. Så då gör vi det. Så här jobbar Roger Peter Sättman. Mäh. Du. Sådär, så, och sen ska vi skanna här. Ja. Kan man klicka på den här eller måste man klicka på patient? Nej, alltså du klickar på den och sen tar du undersök. Remitterat i röntgen. Nej,
det är fel. Det har funkat för mig förut. Jaha, ja, men skit i det. Pausa. Ska jag ta bort den? Ja. Okej. Och sen paus. Alltså ta bort tjejen där uppe. Och sen tar du någon av patienterna. Ja, tar vi den där. Och sen tar du undersök patient. Ja. Och sen finns det... Skanna kropp! Ja. Ah, titta där. Just det, vi skulle ju fortfarande analysera skiten här. Ja. Så tog jag bort den. Då ska vi skanna. Vad fan obekväm för? Där. Det är smutsigt. Ja, det är smutsigt. Okay. Ja, men han har ju moppat så det är... Ah. Nej, det är smutsigt bredvid honom där, säger jag. Ja, ah, just det. You know I have ninja syn alltså. Sen ska vi behandla patient och vi ska ge medicin mot tindrande ögon. Mm, vad bra. Diskutera generell hälsa kan vi ta på den där också. Mm. Någonting som jag tycker är jobbigt med att vara doktor i början, för jag har inte spelat någon som doktor på 100 år nu, men det är liksom att man vet inte när man ska bota dem. Då får man ju olika alternativ av mediciner och så. Men alltså de står i varann. Han är skitsur. Han har fått tuttar. Gud vad konstigt. Åh nej, han tycker jättesyn om barnet. Ja. Han vet namn. Han har sett saker. Han har sett många sjuka barn i sina dagar. Åh. Nej. Flintis barn blev det där. Men jag gillar att han... Nej! Herre Jesus. Ja, det går inte. Hon står i vägen. Ja, exakt. Det gillar jag inte heller. Typ, kan man inte bara be och gå? Låt oss. Men behandla henne bredvid istället då. Ja, precis. Vad skulle vi göra? Vi skulle leverera medicin, ja. Ja, behandla henne där. Ja. Behandla för medicin med ögon. För då så här, man får ju köra så här gissningsleken. Jag kände den när jag spelade, och kanske därför jag slutade spela som doktor. Aha. För att jag kände att det var så mycket gissningslek, man visste inte vad man gjorde. Alltså jag tänkte, tänk om Simon dör, om man gör fel. Ja, så tänkte jag också, men ingen har dött, jag botar jättemånga. Mm, doktor, ja. Nu är han kissnödig och hungrig. Men det fan han för att han kommer hem, för det är inte så mycket kvar av arbetsdagen. Så, ska vi leverera mat här också? Hoppas han kissar på sig. Ja, det hoppas jag också. La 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 la. Och så ska vi överföra patientfall, men först ska vi analysera här. Jaha, jag tror det inte gick, jag tror... Och så ska vi ge en injektion. Det går inte att göra, för det är liksom, det är att behandla. Så du, då måste du köra på, den där tror jag inte gick. För det där är ju injektion. Injektion, ja precis. Ja, då får vi analysera, så kanske vi kan ge injektion till den som vi analyserar då. Nej, alltså du är ju den botet henne. Inte den här. Nej, jag tyckte du tog behandla på henne. Nej. Så askissnödig alltså. Rai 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 da da rai da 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 da. Sådär du. Och nu kan vi nog ta... Nej. Undersök... Nej. Nej. Men vad var det jag tänkte på? Du kan ju jobba över. Och då jobbar du över kanske 2 timmar eller någonting. Så det är ju ingenting. Det brukar jag brukar ta ja, jobba precis. Över. Jag får guld i alla fall. Men gå till datorn. Ja, nej, jag ska det. Topsa. Just det. Nej, det kan jag inte göra på den där. Då måste jag ta den där. Där hade du någon, ja. Suttit själv. Jaha, jag sitter där hela dagen. Topsa och sen ska vi ge en kol. Och kolla öron kan vi göra på den här också. Kolla öronen. Så, nu borde jag få guld. Nu har jag guld ju. Jaha, då har du den. Ja, okay. Nice. Behöver inte jobba mer. Nej, du kan nog mata honom och kissa honom. Jag går på toa istället. Ja, gör det. Bara skit i den där ungen. Kissa hjärnet, kissa hjärnet. Men då borde han ju snart... Och levla upp sin... Ja, du får se i slutet av arbetsdagen. Ja. Rogers arbetsdag slutar om en timme! Åh, nu äter han mikromat. Som blir kall i mitten så blir han sur. Ja, alltid. Ja. Det är därför jag tar alltid sandwich liksom. Ja, ja. Så han inte blir sur. Så där. Nu ska vi se. Han har blivit befordrad till medicinstekniker. Titta där. Tjoho! Han fick operationslampan, mörkrets betvingare. Och sjukhuslöpan kan nu användas för att undersöka patienters åkommor. Mm-hmm. Hans nästa pass är på torsdag klockan 9. 9! Klockan 9 som sommar då. Börjar han senare nu för att han blivit befordrad? Ja. Sen så får man färre arbetsdagar sen. Nej men vad fan! Är det så att man är chef, man slipper jobba? Mm, tydligen. Det är ju svinbra. Jag ska också bli chef. Du är chef för dig själv? Ja, det är. Tack så mycket för att ni har tittat på det här. Ja. Det var bra att Roger gick upp, så är jag rätt nu? Ja. Ja, han gick upp i level på arbetet. Gå gärna in på Kims kanal, nu styr Kim musen här. Så ses vi i eftermiddag i nästa avsnitt av Livet med Roger Wild. Är du med då också? Det vet jag inte, det får vi se. Det får vi se. Hej då! Hej då!